Jag startar dagen med lite tvätt, eller viker all tvätt. Kolla här hur mycket vi har. Men det är nämligen så att Emil har ju börjat sin skidsäsong nu, så han har sjukt mycket underställ och grejer som han började tvätta sen förra säsongen. Och sen så har jag bäddat nytt och då blir det också alltid väldigt, väldigt mycket. Jag tycker det är lite mysigt att starta dagen så här. Bara dricka lite kaffe. Och nu ur min julmugg. Den är framme. Är inte det det finaste ni har sett? Jag vet inte. Alltså min tjejkompis skrattade så mycket åt mig att jag sa att jag gillade att tvätta och stryka. Eller hon vet att jag gör det. Men hon kan liksom inte förstå det. Och då känner jag, är det liksom ingen som förstår det? För att jag tycker det är så sjukt rogivande. Men så, nu är allt vikt. Ja, det dock. Jag gillar inte att plocka in alla grejer. Jag gillar att liksom tvätta, stå här inne, lyssna på en podd, vika. Men sen att ta in allt i garderoben, det är inte lika kul. Men det är nog för att ingenting egentligen får plats i garderoben. Kanske är det. Så, klar. Men idag så ska jag också få lite hjälp. Jag ska fixa lite i lägenheten. Min kille är som sagt iväg nu och åker skidor. Han jobbar ju med det. Så att han har börjat sin säsong. Han är inte här, men jag skulle behöva lite hjälp. Så att jag har ringt hit min bror. Så att ja, det ska fixas lite i lägenheten. Ni får se det här snart, tänker jag. Men innan han kommer så kanske jag hinner att in allt det här. Men jag ska också byta om till någonting, känner jag. Jag har bara gått runt i mjukiskläder. Så jag kan passa på att göra det när jag ändå ska ta in allt det här i garderoben. Så kom med till garderoben. Så. Kanske jag ska på mig imorgon. Imorgon ska jag nämligen, vi ska ha styrelsemöte och ett strategimöte på en och samma dag. Så jag tänkte faktiskt vara lite finklädd. Oj. De här kanske kan vara till här. Du, jag ska testa min outfit till imorgon också. Och se om jag hittar något fint. Och sen ska jag också byta om. Jag vet inte, jag vill vara liksom casual men ändå lite business. Och jag har den här fina också. Jag visar det på. Den här delen är nämligen i samarbete med Chiquelle. Jag tänkte vara lite passande nu. Så kan ni få välja vilken outfit jag ska på mig imorgon. Och ska visa ett till plagg som jag bara inte kan leva utan nu. När liksom hösten och vintern är här. Och jag ska tillägga en rätt så viktig sak redan nu. Det är nämligen så att ni kommer inte få en rabattkod på 20, 25, 30 utan 40%. Men vänta nu, jag är inte klar. Det är alltså 40% på allt. Klicka inte ur videon direkt, ni kan ju se klart lite plagg jag visat i alla fall. Men 40% på allt, förutom swimwear, så ja, typ allt. Jag kommer länka allt i beskrivningen. Men först så kanske ni vill ha lite inspiration på plagg, men också hjälpa mig på vad jag ska på mig imorgon. Så nu ska vi se. Men vad tror ni? Det här känns väl lite business, fast ändå, ja. Inte sådär. Och jag har verkligen letat efter ett par sådana här jeans där det inte går ut i slutet. För jag gillar att ha boots över jeans. Och nu har jag märkt att många av mina jeans har en, heter det bootcut? Ja, det är lite svårt när man har höga boots i alla fall. Så att jag har letat efter såna här. Och alla mina favoritjeans är från Chiquelle. Så jag tänkte att de här är säkert lika bra de. Och det var de. Sen är jag till förslag. Jag ska testa det. Nej. Alltså inte för att toppen inte var fin, men lite för festlig skulle jag säga. Jag vet inte riktigt hur jag tänkte med den här. Men wow, den var väldigt fin, men inte passande till ett styrelsemöte. Ja, det blir första outfiten. Ni behövde inte hjälpa till så mycket. Däremot ska jag visa upp tre klänningar som jag vet att ni har frågat så mycket om. Och alla tre är från Chiquelle. De är helt perfekta för den här årstiden. Nummer ett. Och den fina lilla slitsen här är extra snygg när man har höga boots.
mysigare än så här blir det inte. Och jag tog till bara ett litet skärp för att markera midjan mer. Men det här är nummer två. Och sist men inte minst, min favorit. Jag älskar ju såna här, kallar man det farfarströjor? Eller nej, det kanske är något annat. Ah, ja. I alla fall så lånar jag alltid såna här tröjor av min pappa och bror. Men nu hittar jag en egen, plus att det är som en klänning. Eller man kan ju jeans under också om man vill. Jag tycker mer nice så här som en klänning. Och den finns i flera olika färger. Glöm inte, eller jag tror inte ni har glömt det, 40% på allt. Alltså det är helt sjukt. Koden är BLACK40. Jag länkar alltid i beskrivningen, så har ni det. Nu kommer Emil snart, så jag ska bara borsta tänderna. Och så kör vi igång. Alltså jag är så taggad. Det här kan bli bra, eller så kan det bli skitdåligt. Så att, det blir spännande. Stuckaturen, eller... Nej, det heter inte stuckatur. Vad heter det nu? Jo, men är det inte stuckatur, typ? Alltså, list. Ja, ah, en taklist, list. Taklist, vägglist. Taklist. Gardinlist. Vi har i alla fall fått hem allting och det är nämligen så att min pojkvän Emil, han är i Österrike och åker skidor, så att jag tog hjälp av min kära broder. Man kan väl säga så här. Det är tur att det inte är han som står här, för nu idag krävs det handyman, och då vet vi hur det gick för oss förra gången när vi skulle sätta upp Philips. Ja, det brukar faktiskt vara väldigt otur. Så jag var lite nervös, för Emil kom hit och han bara: har du allt nu? Har du verkligen tänkt på allt? Så jag bara: ja, jag tror det liksom. Nästan hade du tänkt. Vi var ju faktiskt köpte en såg precis. Ja, det var vi. Och vi köpte värstingsågen. Det här sa de. De bara: det här, grabbar och tjejer, det här är Magnum. Det här är liksom våran Dom Perignon av sågar. Ja. Men jag tyckte att den kändes som någonting som höll bra, var en bra storlek, och den här taklisten är väldigt lätt och den är i trä, så att jag tänker att den borde klara av det, den här sågen. Okej, okay, så jag ska berätta planen här nu då. Så, som ni ser så är det gardiner här och de är lite ojämnt uppsatta kan man säga. Ja, det är inte jag kan säga. Det är andra Emil. Men det gör ingenting. Men i alla fall så är tanken att täcka det lite för att göra det lite mer cleant. Sen har vi ett problem. Vi får se hur vi gör med det. Det kan vara så. Antingen kommer det en list över hela väggen, eller så kommer det bara en list som täcker gardinen för att den här är i vägen. Men ska vi testa lite? Kanske ta upp dem och kolla. Ja, det kommer. Jag försöker inviga sågen här genom att såga upp den här. Det här. Kanske, måste du göra det rakt på mattan utan någonting under? Ja. Jag har köpt allt man behöver. Stuckaturlim, sån här. Ja. Och såg. Så ja, som sagt, det är tanken. Ska vi testa då och se? Mm. För varje sån här är 2,5 meter. Och det här skulle i så fall räcka precis till den här första, om det är så att vi bara kör den. Jag är dock lite orolig för Emil har blivit vimsigare på dagen. Eller om vi sätter upp den och bara: jaha, men nu kan man inte få upp dem här längre. Är det så här? Ja. Åh, det där är så fint! Exakt, så att skulle det vara så att den inte kan komma upp, då kör vi bara den. Fan, det blir riktigt lyxigt. Alltså, det här är en sån grej som känns så himla liten, men jag tror den kommer göra mycket. Ja, men det ser fan bra ut. Visst. Ja! Ja, hur kändes sågen? Ja, alltså den var bra på plast. Visst. Kanske ännu bättre på trä. Oj, kolla här. Då vet man fan att den är bra, så made in Japan. Okej, okay. Så stuckaturlimmet är redo. Och vi har den här otroliga sån här. Har du haft en sån innan? Alltså jag har väldigt dåliga erfarenheter av en sån här. Okej. Okay. De är svåra av någon anledning. Jag har verkligen aldrig använt en sån här, så, men du får testa typ här på va? Ska man skruva så här? Jo då. Ooh. Mycket gång.
Jaha, det var bara liksom, jag tror bara du som nej. Kom på här. Tänkte att det... Efter. Nu förstår vi. Okej, hur snabbt torkar det här nu då? Måste vi ha... Den har redan torkat där borta för länge sedan. Jag började snygga såna här i början, men nu är de inte snygga längre. Nej, nu är det liksom... Men du vet, det börjar kännas som så här. Det inte finns lim kvar, men det är ju... Det här kanske är jättemycket lim, jag vet inte. Nej, det tror jag inte. Men det gäller fan att du är rakt så, för du kommer ju aldrig få bort den här sen. Den här är ju för evigt i byggnaden nu. Okej, nu ska vi få upp det här också. Han, kom igen, håll tummarna. Let's go. Vänta, har vi rätt håll nu då? Nej, det är fel bara. Nej, det är inte. Och sen så när vi... Det här är ju jag för... Sen nu då, när vi tar upp den här, så ska vi hålla den en minut. Här, nu är min rak. Och nu ska du egentligen bara sätta så nära som möjligt den andra. Okej, jag ska det. Ja, då ska du bli rak. Så. Och jag har ingen aning om det är bra. Ja, men om du har satt den så nära som möjligt den här... Ja, det har jag. Ja, då är det bra. Kom igen, du kan här man bli bra. Jag har aldrig tur med någon sån här. Oh, har du gått en minut? Ja, jag tror det, men man vågar typ inte släppa. Jag släpper nu. Nej, men håll ner! Va? Alltså, du är så konstig. Okej, vänta. Du borde gå till mitten och hålla lite där också. Där. Jo. Svar. Det fina är ju att, eller det dåliga, men det finns inget lim här som vi behöver ta bort. Men vi hade så pass lite lim. Mm. Men ni märker ju imorgon om den ramlar ner. Ja. Kan du inte trycka upp där mitten också? Ja. Ja, men det var ändå... Jag tycker det blir bra. Jag vet inte hur det syns på kameran, men det känns lite mer harmoniskt. Eftersom det här är ett nybygge också så blir det ju väldigt kalt och... Så på väggarna. Så det här stänger in det lite mer. Döljer det fula. Sen har vi dock det där som problem. Men jag tänker så här, vi väntar lite med den innan vi tar något beslut. Mm. Och så sätter vi upp i sovrummet också. Men det måste säga att det blir bra. Vill man tro att de måste. Nej, jag tycker också det. Mm. Men ja, sen ska det ju, vi ska typ foga och lite så också. Men vi ska vänta tills limmet torkar helt. Så kör vi sovrummet. Så här är det. Som ni ser är det inte så mycket plats här, vägg till vägg, som det var i andra rummet. Utan det är nästan prick så ensam här på plats. Eller den får plats, men det är typ så här lite över. Så nu har vi varit lite emellan om den kan vara i mitten, så det är lite glipor på varsin sida. Okej, okay. Det är typ så. Det är ja, på varsin sida. Grejen att det skulle funka. Typ. Sen är det ju väldigt snyggt. När den är rakt i kanten så här. Så här kan vi ha det på ena sidan. Och så bygger vi en liten bit där. Ja. Men den här gardinstången är för långt ut. Jämfört med de här... Vad fan heter det här? Lister. Listerna som ligger på väggen. Vägglisterna. Mm. Så vi sätter den i vägen där för att komma in. Mm. Så i så fall måste vi göra en liten sån skräddarsydd lösning där när vi sågar ut då. Det tänker jag, det kan vi lösa. För annars bara blir det svårt. Sågar ut. Ja. Men det som jag tänker är den här lilla biten vi måste såga till. Hur snyggt blir det? Ja, lite så. Men frågan är om vi ska såga till en sån och bara se hur det ser ut innan vi limmar upp, kanske. Ja, kan vi försöka? Ja, vi har i alla fall en plan B och det är ju att den sitter i mitten. Och vad är plan C då? Vi river ner allt. Ja. Upp till bevis nu. Japanska lilla såg. Det där ser bra. Den sågningen där i slutet är ju vacker. Sågningen blev så där, inte på längden utan den här lilla det vi skar ut från listen. Men nu har vi bara satt upp ena lilla biten med dubbelhäftande tejp för att se om det ens typ blir bra. Hoppas inga hantverkare tittar på den. Du, jag tänkte exakt likadant så här.
nu. Det här är inga tips vi ger. Så då. Oh, nu snackar vi. Och hur är det på andra sidan? Är det okej? Ja, jag har i och för sig lite mer åt den sidan. Ja, för det är, så. Är det lite... Ja, då är det, blir det lite glipa där. Så det är om vi gör en till bit annars. Nu då? Om vi tar upp den här lilla. Mm. Hur lätt är det att få av en sån här sen om du inte vill ha den här? Jag antar. Taket. Ja, ja, typ. Jag tycker vi kör. Vi tar den här mot väggen. Då har vi en. Och sen så den andra biten testar vi en till. Mm. Ja. Så om inte den blir bra så får ni. För det kommer vi kunna se då. Ja, ja men det låter innan. Inte bra. För annars så tar vi upp den här och så är det kört sen. Skitbra. Då kör vi på det. Så då är det bara att limma på den. Så kör vi. Lilla jäveln sitter där. Det kan ju vara skillnad faktiskt när man är 40. Så gör man exakt likadan fast två millimeter till. Alltid två millimeter. Ja, vi testar då. Men det blir jävligt bra, det får man säga. Ja men visst blev det det. Och jag blir ännu en gång sugen på att kanske ha belysning med det. Okej, fjärde gången gilt blev ändå succé. Ja, men på kameran ser det bra ut. Nu ser man inte riktigt alla skavanker. Men dock, nu sitter den uppe utan att vi har limmat den. Och vi funderar om vi ska ha det så. Mm. Ifall vi vill ta ner den och att någon duktig kan göra någon sån här perfekt. Ja, man har behövt en annan. Inte ens den japanska sågen löste det där liksom. Men nu är det väl bara att foga... Och typ torka listorna lite för att man ser våra fingeravtryck på det. Ja, det är det man är lite rädd för nu, du vet. När den börjar ramla ner. Ja, det filmar vi aldrig. Nej. Just det. Den ramlar ner. Vi hade nog tagit lite för lite lim bara. Yeah. Men nu sitter den kanske. Alltså, det förvånar mig inte om Vilma typ ringer imorgon bara på morgonen. Alla ligger ner på golvet. Ja. 24 mars. Men vi har ju den här också. Den har vi inte gjort. Eller hur gör vi med den? Alltså det jag tänker, om inte det är jättesvårt, det är om man skulle typ kunna alltså skära bort. Vadå? Vad du ska skära? Hur ska du skära den här grejen? Jag vet inte, men... Nej, det går inte att skära bort den där. Okej, men ska vi testa om det går, om det syns, om det blir snett. Så att den får gå längre in den här, så. Mm. Vi ser hur det ser ut. Tar du en penna? Mm. Alltså så här, det hade ju blivit bäst om vi fick upp den också. Mm. Men det är ju inte för jävligt. Du sa. Alltså. Oj, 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 oj. Alltså, nu har vi fogat också. Och det gjorde typ allt. Det enda som är kvar, men som vi inte hinner idag, det är att vi ska måla det också. Eller jag. Men... Det behövs ju knappt. Nej. Men det är ändå liksom för grejen kanske. Fan, alltså, jävlar vad snyggt det blev. Och vi löste ju till och med den här grejen med det uttaget där. Mm. Det är alltså om man går under... Nej. Då är det snett. Då tänker jag så här. Är man som gäst här och märker det, då ger en applåd till... Ja, för när man står så här, då syns ju inte... Nej, men då är jag så här, wow. Bra. Bra. Nej, men då känner jag så här, ja. Och sen i sovrummet också då? Då har vi det här och det blev ju fan, wow, också. Ja. Vår lilla lösning där. Det syns ju inte. Vet du vad, det gjorde att jag funderade på om vi skulle bli hantverkare istället. Ja, faktiskt. Kan vi inte göra så att alla som är taggade kommenterar, Vilma och Emil. Alla som är taggade på att vi ska... Alltså, att de vill anställa oss. Ja. Vilma och Emil hantverkare 2023. Mm. Ja, men då kan jag fundera mer på det. Så ja, men de skriver det i kommentarerna. Okej, okay, hur många ska man ha då? Vi behöver 219 000. Okej. Okay. Ja, det blir bra. Men här är det verkligen bra att måla. För att det
pyttelilla strecket ska försvinna. Men det är wow. Ja, det ska bli kul att överraska Emil också när han kommer hem om några dagar. Jag är så nöjd. Det är helt sjukt vad nöjd jag är. Wow. Det är en ny dag. Emil kom hem igår natt. Jag sov nämligen. Jag tänkte filma hans första reaktion. Men han har redan sett allting. Så ja, du kom ju hem typ 2 i natt när jag sov. Så yes. Då blev inte så mycket till filmning. Men visst blev det bra. Alltså det blev så jävla fint. Det är ett riktigt lyft. Det blev ju, men det som jag sa innan. När vi bor i ett nybygge så kan det bli väldigt... Alltså kallt och lite så här omysigt. Ja, framförallt var de lite mer karisma. Inte så snygga som satt i taket. Nej, inte det heller. Det var ju någon som hade satt något lite snyggt. Tror du var det, va? Men det blev godkänt. Faktiskt. Ja, jättesnyggt alltså. Ja, men jag har inte hunnit måla den. Så det ska jag göra någon dag. Jag tycker inte det gör så mycket. Alltså. Man tänker det här inne bara... går det. Men där ute behövs måla. För att färgen är ganska lik den vi har på väggen. Ja. Den går rätt bra ton i ton faktiskt. Mm. Men top notch är måla. Det kommer bli skit. Ja, det är skitsnyggt redan. Ni får skriva också i kommentarerna vad ni tycker. Det kanske syns och känns mer i verkligheten än vad det gör på kameran. Jag vet inte. Men det känns stor skillnad i verkligheten. Ja, supersnyggt. Det gjorde ni bra alltså. Mm. Jäkligt bra. Ding. Men det var allt fix för... den här gången. Som sagt, liten grej men det gör stor skillnad. Glöm inte nu att Chiquelle har den sjukaste Black Weeken någonsin. By the way så är den här tröjan också från Chiquelle som jag myser runt i. Så länk ner i beskrivningen till alla kläder. Ja, det var allt för den här videon. Hoppas ni tyckte den var bra. Så syns vi nästa. Hejdå.